Olofsson. Ja, med pucken direkt på blå linjen och så öppnas det åt andra hållet för Sundström. Sundström kommer utmana mot håll. Arvid Holm, klassavslut från Johan Sundström. Ser vi Sundström först som bryter den, spelar fram den. Här gör Rydahl ett jättebra hemjobb. Skjuter till Jonsson in emellan. Stålberg kan ta vid. Så blir det en jättemöjlighet för Stålberg. Men pucken söker sig förbi Arvid Holm och då kommer också 2-0-målet. Återigen ett lyckat... Eller lyckat pressspel eller misslyckat Färjestadsspel kanske man kan säga. Och Stålberg som inte har haft någon vidare flyt den här säsongen, varken med speltid eller poänggörandet, får lite tur i det här fallet när Linus Arnesson styr in pucken i eget mål. Men Stålberg målgörare. Och det är faktiskt första målet och till och med första poängen för Stålberg den här säsongen. Och här kommer möjligheten att vända på spelet. Linus Johansson läser det där på ett bra sätt och så kliver han in och reducerar. Linus Johansson ger Färjestad den start som de behöver i den andra. Stoller i backen som under kontroll spelar upp pucken. Här vill Frölunda ha till att Färjestad är sex ute och spelar. Kan inte bedöma det utifrån den kameravinkeln. Men ett jättebra skott från Linus Johansson strax ovanför benskyddet på Mattsson. Nej, som du sa, smart start. Powerplay spelat Nilsson. Med tröja nummer 10. Som styr och ställer powerplay-spelet. Tittar in för Åslund som bryter in fräckt. Och så är det ju också kvitteringsmål. Åslund, han med pucken här nere i stolpen. Han smyger sig in och vallar pucken. Det här är ingen tillfällighet. Där försöker han trycka in den. Men ett skott, en vallning som öppnar upp en yta på bortre stolpen för Viksten. Där är Åslund. Trycker den mot målet. Sen, ja, visserligen via skridskon. Jag trodde det var mer en aktion där han skulle få. Den Johansson har tappat klubban. Och det där går ju i mål! Han gör mål därifrån! Det är Rall som gör den här typen av mål. Ekbom som tar upp pucken i luften. Behåller den innanför blå linjen. Ner till Lars. Egentligen inget läge. Skjuter den där lilla luckan som blir mellan ribban, stolpen och axeln på Holm. Ja, det där är ju precision, millimeterprecision av Brian Lett. Ingen tillfällighet. Han siktar in den på axeln in i mål. Ja, läckert av liraren Lash. Lash som ju var målskytten till båda de icke godkända målen i den första.